Hej, jag heter Tim och det här är mitt bidrag till klassens utställning på Galleri Alva. Det är en punchnudelmatta med fiskar och titeln är Min enda relation till fiskar är akvariet på Södersjukhuset. Eftersom att min enda relation till fiskar är genom akvariet på Södersjukhuset. Jag har i övrigt inte så många andra minnen av fiskar eller någon annan relation till fiskar eftersom att jag aldrig har ätit fisk eller har haft ett akvarium eller fiskar i min närhet. Mattan är 80x100 cm och är gjord i akrylgarn och ullgarn. Det här är en skulptur som är gjord i brons och den ska föreställa en kombination av en korall och ett människohjärta och vill synliggöra koraller som är väldigt hotade av klimatförändringarna. Vad gör du för något? Sån här till, fast större och bättre. Vad är det då? Det är en sån ö vid en militärbas som finns i Stilla havet. Vad är det som händer nu? Nu ska vi iväg upp till galleriet, så ska vi mäta upp bilen, lasta ut den och lasta in konsten i galleriet. Börja hänga upp. Är du nervös? Nej, det kommer gå bra. Det är en rolig dag. Vad har du gjort någonting då? Jag har hetsigt gjort det sista på mitt verk nu, sista timmarna här och igår kväll. Så nu är det nästan färdigt. Jag får göra det sista när jag kommer upp dit, tror jag. Hur känns det, Lisa? Det känns bra, tror jag. Nu ska vi ha den där 46 minus. Ja. Är det bara 3 minuter? Ja, det är centimeter. Så, och det är 43. Då ska vi ha skrivarna på 43 centimeter. Ja, precis, för att det här märket är fint underbart. Då borde jag ha utgått ifrån bollen i alla fall. Det är långt sen det. Jag känner inte att det är långt. Om du tar bort matbandet nu då. Därifrån ska det vara 40, vad sa jag? Jag heter Fanny Åberg och är en del av utställningen Då på Galleri Alva. Jag visar verket Förtränga genomtränga som består av en projicerad loopad stop motion animation. Det är ett mångbottnat verk men kan vara en målerisk gestaltning av att försöka stoppa något oönskat som hockar på och vill ta över.